Tack så jättemycket. För några veckor sedan var jag på mitt livs kanske osexigaste resa. Till en toapappersfabrik, en kakelfabrik och en heltäckningsmattsfabrik på den holländska landsbygden. Men förutom att bara producera toapapper, kakel och heltäckningsmattor är de här företagen pionjärer för en helt ny vision. En vision om en helt cirkulär ekonomi. Cirkulär ekonomi går ut på att alla material och all energi går i helt stängda cykler. Alla material och all energi återvinns. Och det betyder att alla produkter från början produceras på ett smartare sätt. Så att de kan plockas isär. Biologiskt material återföras till naturen och ekosystemet och allt annat material återvinnas. Och allt görs med 100% förnybar energi. Det här är en helt ny ekonomi. En ekonomi som inte bara är lite mindre ekologiskt dålig, utan helt bra. Och Desso, heltäckningsmattföretagets vd, visar sedan de senaste åren upp en rätt sjuk vinstökning. För efterfrågan har ökat och samtidigt så sjunker råvarukostnaderna väldigt drastiskt när gamla mattor blir nya. Samtidigt är vdn oerhört tydlig med att Dessos mål är att leverera mycket, mycket mer värde än bara vinst. Och de har tagit den här visionen om att inte bara vara mindre dålig utan helt bra till varje del. Exakt varje liten del i hela företaget. Och de börjar bli mycket mer än bara klimatneutrala. Deras mattor renar luften. Och lämpar sig nu väldigt väl för sjukhus. Deras design har blivit banbrytande. Och de ligger på lyxmärkenas butiker. Och deras anställda känner en ny meningsfullhet. Tänk om svensk ekonomi och svenska företag hade samma tänk som Desso. Och det finns redan väldigt många företag och väldigt, väldigt många företagare som har en oerhört mycket större ambition än att bara skapa kortsiktig ekonomisk vinst. Jag vill att politiken blir dessa företag och dessa företagares främsta partner när de bryter ny mark. Och på en applåd. Tack för den. Men på samma sätt som det är väldigt värt att företag fokuserar på fler värden är det också väldigt värt att stater gör det. För bara några veckor sedan samlades över 20 Nobelpristagare från hela världen tillsammans, olika discipliner tillsammans med andra ledare från hela världen i Stockholm för att formulera lösningarna på vår tids allra största utmaningar. Och det blev formulera nya välfärdsmått. Bortom BNP, inom naturens ramar, som räknar allt som räknas och värderar allt det som är värdefullt. Naturkapital, ekosystemtjänster, sociala aspekter och gör det nu. En tredjedel av jordens befolkning lever fortfarande på mindre än $2 om dagen. Och för varje dag som går blir våra ekosystemresurser och naturresurser bara mindre och mindre, inte minst till följd av klimatförändringarna. Och om mindre än 40 år, redan 2050, kommer det att vara 9, kanske 10 miljarder människor på den här planeten. Jag vågar säga att ingen här har svaret på hur vi ska lösa det, men alla ansvaret och vissa oerhört ännu mycket mer än andra. År 2014, då är det val igen. Och jag vill att det blir ett val som handlar om stora och viktiga frågorna. Vi tillhör alla olika politiska partier och jag förväntar mig att vi går in i valet och i arbetet utifrån olika perspektiv. Men att inte ta tag i de här frågorna, det är bara pinsamt. Och det som också är bra, det är att samtidigt som det aldrig har varit viktigare att göra den här skillnaden har det heller aldrig varit lättare. För aktörer över hela världen går redan före.
Och nästa års allra största FN-toppmöte, Rio plus 20, kommer att handla om grön ekonomi. Det är precis det här som det bör handla om, och det är precis det här som det kommer att handla om. Cirkulär ekonomi, 100% förnyelsebart, ny grön smart utbildning, forskning, innovation, kommersialisering, nya företagsmodeller, nya välfärdsmått. För 2 år sedan så var jag delegat i FNs kommission för hållbar utveckling. Och jag åkte till FN-skrapan väldigt, väldigt fylld av förväntan. Ordföranden, hon öppnade hela invigningsceremonin genom att så här, ta tag i talarstolen oerhört hårt. Och så sa hon: "We're living in the time of crisis. The food crisis, the poverty crisis, the climate crisis, the energy crisis." Hon radade upp kris på kris på kris på kris tills jag kände att jag bara ville sjunka genom marken. Som tur var åkte jag den helgen till Harvard Business School för att vara med på ett klimatseminarium arrangerat av studenter. Och en av studenterna avslutade alltid om att säga: "Dude, det här är en sån himla stor utmaning. Det här kommer att bli så himla roligt. Jag kan inte tänka mig någon häftigare, svårare och viktigare tid att leva i än just den här." Och det är precis så som jag känner. Så låt oss inte slösa tid, inte en enda minut, på någonting som är mindre viktigt. Jag tror att det är när politiken är relevant, när den verkligen gör skillnad och känns hela vägen in i hjärtat, som den också blir intressant. Så låt oss skapa det som vi drömmer om allra mest. Och låt oss göra det med full kraft och nu.